alla allsvenska mittfältare. Här har ni först en nickduell och sen in med dobbarna. Var förberedda, han kommer inte lägga fingrarna emellan. Känns här. Enrique! Mål! Men Brassen gör sitt andra mål för kvällen. Tungt för Gävle naturligtvis. 2-1, 80 minuten. Åh, så vackert. Titta på den här lilla chippen. Delikatess av varning. Passningen är helt okej. Okay. Vi pratade om i första halvlek. Det är yttermittfältarna som ska göra med den här uppställningen. Och snacka om att han gör det också. Åh, vad läckert. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vilket mål av Enrico. Det är hans fjärde mål i Allsvenskan.